Ja, hej hej och välkommen till Figgripper och ett nytt avsnitt av Plague Inc. Jajamän, välkomna ska ni bli. Välkomna ska ni bli, bra där. Jag tänkte starta i Sydafrika. Nej, det gjorde inte. Men du vet, jag brukar... Botswana blev det. Va? Svan? Botswana startar jag i. Jajamän. Och du startar Botswana. I... Jag startar i Betlehem. En liten stad i USA faktiskt. Jajamän. Det är true story. Det finns ju ett Stockholm så. I USA också, så att jag menar... Gör det? Ja. Det är fucking weird, kan jag meddela. Ja. Kan jag tycka. Ja, men det är som New York heter ju New Amsterdam till exempel. Och New York är en stad i England. Amsterdam är i Holland och så vidare. Nu ska inte du försöka kunna så mycket. Sluta okay. Med det. Vi har ju tagit på massa boosts också idag. Vi boostat in gener. Ja, jag vet inte riktigt hur de funkar, men what the crap. Jag har en bland annat som ger mig... transmission abilities, men allt annat blir dyrare. Ah. Ja. Det har nog jag med på faktiskt. Transmission. Ska vi se vad man ska välja i transmission idag då? Fågel. Kreatur kanske? Kreativ. Pathogen liquid particles from victim increase infectivity especially in humidity environment. I våta områden. I våta områden, du. Fast jag vet inte om det är så vått i Amerika. Du kan ju klicka på landet och in och kolla på den. Mm. Vem har tid med sånt? Nej, det vet inte jag. Jag är faktiskt stressad. Men rich och urban är USA. Ja. Jag har lagt poäng i kyla och så har jag lagt poäng i att de inte ska forska så snabbt. Det är bra. Det gillar vi. Det går lite långsamt här nu. Igen. Det är nästan som man alltid ska spara disease, eller poäng så att man kan ta bort symptomen snabbt så man slipper vänta. Ja, för det är det som är lite läskigt. Nu börjar folk svettas hos mig. Mm, då får du ta bort den fort som fanken. Så får man hellre ha en seg start, tror jag. Ja, att man inte stressar helt enkelt, som jag sagt att vi inte ska göra. Lite så typ. Nu händer någonting här. Då är det symptom här hos mig. Åh, jäklar! Det var en stor symptom som kom där. Direkt bara. Rätt upp och ner. Ett stort symptom. Ja. Ska vi göra så att den tål kyla lite bättre kanske? Jag kan ju säga att Afrika är ju drabbat av svinpest. Ja. Börjar sprida sig här. Nej, vem är det som hostar? Ja, men det där hostar är bara en ljudeffekt. Det kan du... Jag blev lite rädd där. Insomnia. Man skulle vilja komma över till England, för där måste ju vara hubben. Alltså... Ja, det är en bra hubb. Ja. Mycket ports och airports i närheten. Och jajamän. Nu tror jag att jag kom över dit faktiskt. Hejo. Hejo. Ja, du kom till kom över till Görmeni. Hur många ska du smitta där? Görmeni. Hur många nazister finns? Nej, sluta nu. Den var så dålig. Åh, vad dålig. Den var så dålig så att den var bra. Den passade in där. Åh. Herregud. Symptom här. Oj, oj. Glöm inte bort de symptomen. Ja. Du har ju massa coola bonusar, det har inte jag riktigt på samma sätt. Nej, grejen är den att... Ja, att vi tar det jävligt lugnt här nu, eftersom... Jag inte vill... jag samlar nästan mer poäng nu än vad jag... Med. Jag samlar poäng så att jag ska kunna ha ifall jag får ett symptom. Så jag lätt ska kunna klicka bort symptomet. Det har ju inte jag gjort innan, förut har jag bara... lagt poäng i allt möjligt för att sprida mig snabbt. Rent evolutionistiskt så är vi typ två tarmbakterier som egentligen inte gör så mycket i kroppen, men vi finns där hos väldigt mycket människor. Ja. Och sen så bara pa-bang! Bang! Så är det min spridning nu då? Börjar se bra ut. Åh, jäklar vad du sprider dig! Mm-mm. Men det är också för att du är i ett lite fattigare land. Ja, men jag har ju satsat på transmissions som är just anpassade för fattiga, så att säga. Mhm. Där, va? Yes. Så.
då. Du ska inte trycka fel en massa. Fan, har de hittat mig. Har de gjort det? Ja, jag var en sekund fel i klicket. Ja, illa. Men det är spotted liksom. The world is noticed. And they can focus curing it. Men i och med att den inte gör nicht någonting gut. Så tänker jag. Nicht gut. Det borde vara lugnt. Ja, jag kör fortfarande play it cool här. Jag playar ett cool så att säga. Jag tar bort alla diseases istället. Det som jag tycker är lite störigt är att när man går in på abilities transmission och så vidare. Det ja. Är ju att, vad heter det? Det känns som man missar en massa points som att klicka på liksom. Ja. Oj, vad är det som händer nu? De har börjat forska i balken. Har de börjat forska på mig? Kan jag lägga några poäng på din för oss? Att det ska bli mindre forskning. Jag har fixat så att det är 19% svårare. Och forska? Ja. Och nu har jag börjat lite i Ryssland där. Vad fan hände där? Det vet inte jag. Nu hostar jag in niskot. Nu hostar jag. Nu sätter de upp till labb här. Jag gör ju inte ens någonting. Jag är en helt oskyldig bakterie. Nej. Svinpesten, det är du inte. Det är bara att jag vill göra illa folk. Skada. Ja, men jag gör ju inte det just nu. Men du har ju i alla fall infekterat 3 gånger så många som jag har gjort. Jo, men nu måste jag liksom få ännu mer infekterade och sen också döda av dem liksom. Vi har infekterat... What? Jävla Centralasien sa smack där på mig. Ja. Det gjorde det. Oj, nu åker jag till Norge! Nej. Jag åker till Norge. 1% på mig. Ja, vi får fortsätta där då. Jag kör stenhårt på att bli av med symptomen. Det är därför det går så långsamt för mina transmissions. Jag menar, jag är för fan nere på Nya Zeeland liksom. Jag har fortfarande inga symptom. Jag har inte heller några symptom. Ska jag inte ha? Nej, jag har inga symptom. Eller? Nej, det har inte. Nej, men du blev av med din lite för sent. Ja, jo. En jävla sekund för sent. Störande. Men... Oj, nu ska vi se här. Jag kanske borde lägga lite på värme nu för att jag smittar inte någon i något varmt land alls. Bara i kylan. I och med att de forskar på mig nu så kommer jag låta dem hosta. Jag tror jag gör så faktiskt nu. Att nu skiter jag i symptomen och tar så mycket jag bara kan. Och försöker smitta så mycket som möjligt så att du får dina boosts. Ja, nu jävlar. Görmen i transmitter där. Eller... Jäklar, vad får jag infektera nu? Du har 1 miljard, jag har 400 miljoner. Jag måste lägga poäng på värmen tror jag. Eller ska jag play it cool? Play it cool, så länge du liksom är lugn med, vad heter det? Ha pointsen så du kan ta bort dem så är det lugnt. Nu är de på 50% på mig, då måste vi försöka försvåra lite här. Please, yes. 56% på det där. Oj, vad det ökar. Och då är den ändå 58% harder to cure. Ja. Ja, nu får vi köra lite symptom som ökar spridningen då. Bam! Oj, the world is focused on curing svinpest! Nu kommer du stryka med, min vän! Ja, jo. Jag försöker ta bort liksom möjligt. Fever. Bam. Egentligen skulle jag bara samlat poäng nu som jag kan använda på dig. Ja, egentligen. Jag har dödat någon. 11 000. Nu är det 100%. Aj. Nischkutt. Och nu börjar jag försvinna.
tycker det ser väldigt vackert ut när det är så mycket färger. Ja, jo, jo. Jävla barnet nu. Ja. Jag tog ihjäl 45 000, tog jag. Vad sa du? 45 000 tog jag. Allt på grund av ett jädra missklick. Men nu boostar vi dig istället. 75 000 är inte så bra. Det är en ischkutt. Ska vi göra så kanske? 24 ska jag ha nu. Ska vi fixa så att du blir så jävla svår forskad som det bara går. Gör det. Jag la på värme nu. Jag menar blod smittar via blod. 54, 0. Där är jag kört. Ah, 50 miljarder saker att klicka på när man dör. Ja. Oj, shit, vad händer nu? Så. Nej, vadå cursors begon? Varför då? Varför? Har du, nu ska vi se, symptom. Nej, jag har inga symptom. Du har inga symptom överhuvudtaget. Varför gör de så här med mig? Varför gör de på detta viset? Så får de ju inte göra. Nej, jag ska fortsätta, ska vi se. Det är den. Den där snor av dig och den ska vi inte ta. Increase your partners. 44, okej. Okay. Var där? Goda. Så, nej, nu har de börjat researcha på mig. Det tycker jag inte om. Nej. Hur mycket boost har du då? Jag vet inte. Aj. Cured. Börja ta typ symptom som hosta och sånt som sprider sig liksom. Ska vi se. Coughing. Det är ju väldigt effektiv smittspridning på... Ja, det är det. Är det något mer jag kan ta på dig? Transmission där. Nu hostar de! Den där snor av dig och det vill jag inte. Lite 32 poäng. Yes. Den, då behöver jag 35. Så det är allt vad jag kan. Ja. Fundera på om jag ska lägga lite mer på pathogen. Increase effectiveness in health. Du har ju delar av hela världen. Det är ingen ö eller skit. Madagaskar. Madagaskar har du inte. Jo. Nej. Nej. Men alltså Afrika. Den ja, har jag ju väldigt lite på. Ja, men där har du väl... lite grann i alla fall. Jo, jag har lite på Afrika. Madagaskar har börjat lite, tror jag. Madagaskar är 51% eller 51 stycken smittade i. 51 är smittade i Madagaskar nu. Du borde nog nästan försöka ta kort på folk nu. Alltså typ insomnia och paranoia och sånt där, för då går folk inte till läkaren. Sånt gillar vi. Det gör vi. Vart har vi paranoia då? Okej, din spridningsgrad. Var tar vi paranoia? Den är nere på hjärnsymptom. Jajamän, där är den. Koma kan ju... Nu ska vi slå rekord här, Whippet. Du har typ 60% av världen informerad. Jajamän. Det ökar väldigt snabbt nu dock. Jag kan inte göra någonting för din research dock. Där du kan göra, det finns ju ett eget träd för just research-delarna. Ja. Så att nu bara foka på dödlighet nu. Ja. Spam. Så, nu ökar din dödlighet. Nu har du nästan 100%. Nu bara... Döda, Whippet! Döda! Jag försöker, det går inte så bra. Ah, de var uppe i 100%. De kör som fan gör de. De är uppe på 100% här. Nischgut. Alltså fan, att det ska vara så svårt då.
Jag tyckte det gick skitbra där ett tag. Fan, var jag uppe på... Ja, jag fattar inte hur de kan börja researcha när du typ är traceable liksom. Nej, och sen gick det så förbannat snabbt trots att vi har lagt så jäkla mycket saker på... Att de inte ska hitta mig. Anti-research liksom. Ja, precis. Anti-research. Jag tror vi bara gör något riktigt jävla dåligt faktiskt. Ja, det är tydligt då. Vi är dåliga på att döda världen. Ja. Men nu ska en miljard döda till liksom. What the fuck, det är den sämsta rundan någonsin. Ja. Men du dör alltid av så förbannat snabbt. Ja, det är tydligt då. 86%, det var det sämsta vi... Ja. Gott folk, glöm nu inte att lämna fet tumme upp och kom nu med feta tips här nu, för vi är tydligen jävligt dåliga på döda världen. Glöm inte att prenumerera genom att klicka på den här lilla ikonen som vi har på rutan här. Ja. Och så syns vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej, hej! Hej.